Martin Nilsson, Catella, hej och välkommen. Hur är läget? Det är jättebra. Hur är du själv? Jo, jag tycker det är ganska bra faktiskt. Du, vi ska prata om en del aktier idag, men jag tänkte börja med att fråga att nu, USA var ner igår. Vi har sett VIXen komma upp lite grann från botten där för i början av juni. Kreditspreadarna fortsatt låga. Hur ser du på börsen just nu och tankar inför sommaren? Ja, men det står ju i väg. Känns som volatiliteten har kommit upp också. Det finns positiva signaler där ute, länder som öppnar upp etc. Men samtidigt så med den här, det som sker så är det också en risk för en andra våg. Och det tror jag folk är väldigt rädda för, de konsekvenserna. Så att jag tror det kommer vara lite stökigt framgent under sommaren faktiskt. Mycket fokus på aktier i dagens program. Jag fick förslag från dig och då tänkte jag att det här känns lite grann som tre kategorier. Dels är det ett par, vad man kan säga, där, staycation-aktier som jag pratat mycket om under våren. Det är två aktier som borde gynnas av finanspolitiska stimulanser, framförallt ökade sådana inom hållbarhet. Och sen har vi en aktie som åtminstone jag kallar för en chansning. Är det en bra sammanfattning? Det är en bra sammanfattning. Utöver det skulle jag säga att det är bra bolag som har starka balansräkningar, som kan utnyttja de här starka balansräkningarna, kanske förvärva bolag inom respektive sektor som kanske har finansiella problem etc. Jag skulle inte hålla med om chansningen, även om det är det bolaget som fundamentalt kanske har det absolut tuffast. Och sen är det ganska många sydsvenska bolag också. Det gillar ju både du och jag. Ja, men jag har lagt dem lite utifrån. Jag vet var du befinner dig så att du ska kunna åka med familjen på dagsturer. Så att, Ja, jag ska boka in det med barnen här. Du, ja. Vi börjar med staycation-temat. Och den första aktien där, det är Husqvarna. De kom ju med, jag vet inte om man ska kalla det för en omvänd vinstvarning, men de kom åtminstone ut med tillväxtsiffror som var bättre än väntat. Jag tror det var minus 12% april, maj och man räknar med ungefär 10% ner på Q2. Det är fortfarande negativa siffror. Varför ska man äga den nu? För det första så är det ju, alltså analytikerkåren låg ju med minus 22 för kvartalet och när man säger då minus 10 på försäljningen så är det en ganska dramatisk förbättring som har skett mot vad bolaget såg då när vi gick in i kvartalet. Så det tycker jag är väldigt positivt. Men sen är det när det gäller staycation och det faktum att vi befinner oss mer hemma så tycker jag att det här är ett utmärkt investering utifrån de premisserna. De har produkter som robotgräsklippare, Gardena, bevattningsprodukter som är starka inom det. Och jag brukar ofta se till mig själv och hur man själv beter sig. Och jag har jobbat hemifrån under flera månader, precis som många andra har gjort. Och utan tvekan så har jag besökt butiker som Bauhaus etc. Och då är det några Gardena-produkter som kommer ner. Och just det de highlightade för kvartalet var just att det var bevattningsprodukter som gick väldigt starkt. Och Gardena har höga marginaler så det är båda ganska gott även för framtiden. Nu är det, här nere är ju bevattningsförbud så vi får tyvärr inte använda alla våra Gardena-produkter än. Men ja. Du, jag tänkte i alla fall. Jag tänkte på det att den här aktien har väl nästan dubblat sen botten i mars om inte jag är helt fel ute. Men vi ser att vinstestimaten faktiskt är på väg uppåt. Hur skulle du värdera aktien utifrån det? Nej, men aktien, estimaten har kommit upp ungefär 16% sen de kom med sin omvända eller positiva vinstvarning. Och jag tror att i de här faserna när man ser vändningar så ligger oftast analytikerna lite efter. Och jag tror att vi kommer fortsätta att se uppjusteringar av Husqvarnas vinster. Framförallt kanske då marginalen inför kvartalet. Så jag tycker att värderingen på Husqvarna, kanske inte i år då med tanke på, det är väl egentligen inte många aktier som är jättebilliga i år. Men tittar man lite längre ut så tycker jag att det är en attraktivt värderad aktie. Och en annan aktie som du också pratat mycket om under våren, det är Thule. Jag tror den aktien är upp kanske 60% från botten i mars. Och det här är det du reagerar lite grann på, det är den här efterfrågan på cyklar som har tagit fart överallt med anledning att vi inte åker lika mycket. Hur viktigt är det för Thule?
Ja, det är jätteviktigt för Thule. Thule har ju segment som påverkas negativt, framförallt då kanske luggage som man har satsat på de senaste åren. Men det är en väldigt liten del, kanske 3-4% av bolagets försäljning. Men tar man cyklar och just cykelhållare då, på bilar etc. Så är det ett jättestort segment, framförallt i USA. Tittar man då i USA så är cykelförsäljningen ger och ger upp 75%. Det är ett sätt för stadsbor att kommunicera när man inte riktigt vågar åka kommunalt, tunnelbana etc. Eller pendeltåg, så har cykeln tagit över. Och det är väl positivt på många sätt, också på motionen kanske. Men Thule är annars ett bolag som gynnas just av det faktum att vi kommer tillbringa semestrarna i större utsträckning i Sverige. Vi kommer använda fordon, och det här är ju fordonsrelaterade produkter som de har. Så att, jag tror aktien är tillbaka till nästan den nivån den var innan covid-utbrottet. Jag tycker fortsatt att en attraktiv aktie framgent. Stark balansräkning, kan fortsätta att göra förvärv etc. Biocykeldelen är viktig och har utvecklats väldigt starkt, inte bara i USA utan också i Europa. Och hur ser fördelningen ut för Thule vad gäller försäljningen om olika segment, och hur påverkar det lönsamheten etc.? Nej, men alltså tittar man på de två stora segmenten, eller det största segmentet, så är ju det olika transportrelaterade, och det är över 60%, som är då takboxar, takräcken, cykelhållare på bilar etc. Och sen har vi mer ett lite större segment som är mot husbilar. Och sen har vi två mindre segment då, som är mer luggage, alltså helt enkelt väskor etc. Och sen har vi då aktiv med barn, som heter också ett ganska litet segment som alla kommer med nyligen. Det vill säga barnvagnar. Och vi får ju se om 9 månader efter det här coronautbrottet så kanske vi har en babyboom, och då tjänar de på det kanske. Och så underliggande tillväxt förväntas bli bra i spåren av det här med staycation-temat. Hur ser det ut med konsolideringsmöjligheter, och vad har Thule för möjligheter att expandera genom förvärv? De har ju möjligheter, som sagt, för balansräkningen är stark, och man kan addera både produktkategorier men också geografiskt, och kanske framförallt i Asien man vill expandera dit. Men tittar man på bolaget så är det ju, inom vissa områden så är man ju redan väldigt dominant, men det är just nya områden, och man har varit, de förvärv man har gjort de senaste åren har varit just mot camping etc. Så att de har självklart inte vetat om att den här fruktansvärda pandemin skulle komma, men de har positionerat sig utifrån att de vill växa inom det området. Och där kan man ju addera varumärken men också mindre bolag genom förvärv. Det finns nog ganska stor pipeline. Finns det inte en risk att i och med att det här staycation-temat är så starkt globalt att man kommer få betala ganska dyrt för att göra förvärv? Jo, det är självklart så är det ju så. När någonting är populärt så får man betala högre multiplar. Och det får väl tiden utvisa vad det blir för multiplar. Men samtidigt så har man ju också kanske en aktie man kan betala med också, som också kanske värderingen är något högre i dagsläget i alla fall. Men det är absolut en risk att de här billiga förvärven inte finns där. Och om man jämför med Husqvarna så ser det inte ut som estimaten har kommit upp i Thule. Varför inte det? Jag tror att estimaten kommer skruvas upp inför kvartalet. Vi har sett några analytiker som har förändrat sina estimat, och det har faktiskt blivit uppjusteringar både på innevarande år och nästa år för Thule. Men anledningen till att Husqvarnas estimat har kommit upp så mycket är just händelsen, det vill säga den omvända vinstvarningen som driver på den uppjusteringen. Analytikerna får ju egentligen siffrorna i handen, och det enda de måste lägga är ju sitt estimat för marginalen. Och där har man ju då möjlighet att direkt dagen efter uppjustera sina estimat, vilket de också har gjort. Och det är den stora skillnaden. Avslutningsvis vad gäller de här två aktierna. Det som du sa, värderingen är ju ganska höga. Finns det inte en risk att det här är att det blir liksom overcrowded i den här traden, eftersom alla pratar ju om de här aktierna? Jo, det finns alltid en risk. Men de här perioderna när saker blir overcrowded kan oftast hålla på längre än man tror. Och jag tycker inte hållit på alls länge i det här. Jag menar, tittar vi på vissa bolag som har varit favoriter på börsen under en längre period och haft en otrolig multiplexpansion, så är det, de har ju varit darlings i 5-6 år inom andra sektorer. Så att
Jag tror att det här temat kommer finnas kvar längre och skapa stora möjligheter för de här bolagen. Intressant. Om vi går över till nästa kategori aktier, det är de som jag sa skulle påverkas positivt av finansstimulanser och framförallt hållbarhet, och då är det den här EU:s Green Deal som det har pratats om länge. Varför är den så viktig, och aktierna vi pratar om är Lindab och Systemair, ventilationsbolag kan man säga kort. Nej, men den är viktig därför att den är väldigt kraftig. En förändring av EUs Green Deal där bland annat då det innefattar att man ska dubbla renoveringstakten i Europa av fastigheter. Med fokus då på energibesparingar etc. Ett hållbart stadsliv där man släpper ut mindre energi och gör det mer effektivt etc. För värt att notera att fastigheter släpper ut ganska mycket koldioxid etc. Så det här är en jättemöjlighet för just de här bolagen som är fokuserade på ventilation. Ventilation, fönster, de håller inte på med fönster, men vi har andra tillverkare som har det i Sverige också. Det är saker som kommer vara fokuserade när vi renoverar. Och det här är en jättemöjlighet för de här bolagen. De har liknande exponering men samtidigt inte. Och det är stora möjligheter. Sen tycker jag att båda bolagen har attraktiv värdering, stark balansräkning. Lindabs nettoskuld per EBITDA har kommit ner till en gång. Man skulle kunna göra betydande förvärv och kunna addera EPS. Lindab kommer påverkas negativt av corona, därför att vissa produktionsanläggningar, framförallt i södra Europa, har varit nedstängda. Men samtidigt har Norden och framförallt Sverige gått bra. Så att jag tror det kommer visa sig att det är ett annat Lindab vi ser när de rapporterar. Sen också värt att notera, när det gäller Lindab så köpte ju vdn aktier precis innan hans deadline gick, om man säger så, inför kvartalet. Och jag kan inte se det som en negativ nyhet. Nej, alltså Ola Ringdahl, vi har ju pratat om honom förut, vilket fantastiskt jobb han har gjort med Lindab vad gäller lönsamhet och skuldsättning som du var inne på. Är det... Alltså, med all respekt för att covid-19 kommer påverka Q2 och så vidare, men är den största risken trots allt att Ola Ringdahl lämnar för något ännu större uppdrag? Det skulle jag absolut säga. Jag hör bara positivt om honom, både internt och externt. Han gör rätt grejer, och det är klart att en av de största riskerna för bolaget är att han skulle få möjlighet att ta över något betydligt större verkstadsbolag till exempel. Och hur ser du då på värderingen på Lindab jämfört med peers? Estimaten har ju inte kommit upp ännu. Nej, men tittar man på peers är det en betydande rabatt som är någonstans mellan 30-40% om man tittar på de estimat som ligger för nästkommande år. Så att det är ju betydande. Och jag tycker att Lindab har ju väldigt mycket fasta kostnader, värt att notera. Så när volymerna går ner så har de haft historiskt sett väldigt stora problem. Vi kommer se en negativ marginaleffekt nu under andra kvartalet. Men jag tror att man kommer vara betydligt mer motståndskraftig än man har varit historiskt. Och Systemair då? Inom liknande segment. Det skedde en transaktion förra veckan som en del pratar om. Varför var den så betydelsefull? Den har nog funnits på tapeten under en lång period. Det var ju näst största aktieägaren, tysk aktör, som sålde hälften av sina aktier. En av de negativa sakerna som jag tycker med systemet här har varit likviditeten i aktien som har varit för begränsad. Och nu förbättras den, vilket jag ser som positivt. Systemet är ett jättefint bolag som också då har intressanta samarbetspartner. Och jag ser nog faktiskt egentligen båda bolagen som potentiella uppköpskandidater. Även om de kommer fortsätta att göra förvärv själva så kan de mycket väl bli köpta också. Men det är ett bolag som i dagsläget rent tekniskt på sin ventilationssida ligger högre än vad Lindab gör generellt sett. Lite längre fram i värdekedjan. Men förbaskat bra bolag. Och om man jämför de här två mot varandra så vi nämnde att Ola har ju varit jätteduktig på att få upp lönsamheten i Lindab. Där ligger man lite före Systemair, medan Systemair har lite högre tillväxt. Man ska komma ihåg att Systemair har brutet räkenskapsår, så att det är viss lag i
rapporteringen gentemot varandra. Men om du är tvungen att välja en av de här två aktierna, vilken skulle du välja då? Då väljer jag absolut Lindab, även om jag tycker om båda två. Värt att notera då, om man tittar på skillnaden mellan bolagen, så har det ju varit i konjunkturförsvagningar historiskt sett, så har ju Systemair varit en av de verkstadsbolagen på Stockholmsbörsen som har klarat sig bäst. Man har kunnat hålla tillväxten ganska hög, i alla fall inte med stora minussiffror, och hålla marginalen bra också, medan Lindab har varit för volatil i historien. Och det är inte så jättemycket kanske beroende på ventilationen, utan på andra delar. Så det är den cyklikaliteten man vill få bort i Lindab genom att ta bort de delarna som har varit förlustbringande och röra sig närmare ett system här som har varit betydligt mer stabilt. Men det är ändå som, det finns ju ändå en cyklisk komponent i de här två bolagen. Finns det inte en risk att vi kanske överskattar den här återhämtningen? Att det här är någonting som kommer göra att investerare fortfarande drar sig lite grann för att investera i den här typen av aktier och fortsätter köpa techbolagen? Nej, men så kan det mycket väl vara. Och det är den stora risken. Jag tror dock att just den här Green Deal för EU är extremt viktigt. Däremot när den implementeras fullt ut, alltså när det kommer till användning, när renoveringarna sätter fart, det är ju mer osäkert. Men att de kommer komma, det är jag relativt säker på. Men det är en timingfråga, självklart beroende på hur nu till exempel den andra våg skulle se ut i resten av Europa. Och avslutningsvis då Martin, det här var jag kallade en chansning, det är Hexpool. Och anledningen till att jag sa så, det var för att de har ju sin exponering mot bilindustrin som har gått svagt som alla vet. De har haft leveranskedjeproblem som många andra bolag. Varför tycker du att det här inte ska ses som en chansning? Nej, men det är också de är ju ledande på polymerlösningar, om man säger så, som går då, precis som du sa, till bland annat då bilindustrin. Och det är egentligen en sektor som jag tycker att man ska vara relativt försiktig mot. Men tittar man nu så börjar det också öppnas upp. Vi har fått positiva signaler framförallt från Nordamerika, där Hexpol är väldigt stora och faktiskt konsoliderat stora delar av marknaden under den här svaga perioden. Jag tycker värderingen är attraktiv på Hexpol, även om riskerna är större i den kontra de andra bolagen vi pratade om. Så att jag tycker faktiskt att på längre sikt, bolaget har en urstark balansräkning, kan fortsätta och konsolidera marknaden. Man är väldigt Nordamerika och Europa styrt, så jag skulle nog inte utesluta att det kommer förvärv kanske i andra delar av världen. Men det här är ett företag som har möjligheter. Och tittar man historiskt sett då, till exempel 2009, så föll volymerna kraftigt. Marginalen gick upp. Och det är därför att andelen fasta kostnader i Hexpol är ganska låg. Det är bara 20%. Resten är egentligen framförallt råmaterialkostnaderna som man då för över till kunderna. Och då, när du har en sämre konjunkturutveckling, råmaterialen går ner kraftigt, om man lyckas hålla emot marginalen och faktiskt hade en marginalexpansion 2009 på 50 bips. Och det är lite det man också ser i Trelleborg. När det blir lite tuffare tider så klarar sig Trelleborg oftast på marginalen väldigt bra, även om försäljningen går ner. Och så den delen känner jag mig konfident med. Men det är i grund och botten mycket ett värderingsstöd helt enkelt. Ja, det absolut. Mycket, mycket spännande. Vad kul att se dig igen, Martin. Ja, jättekul att se dig också. Jag hoppas du får lite semester i sommar. Det kommer nog fixa på något sätt. Men jag hoppas också att du jobbar lite under rapportperioden, så jag kan ringa upp dig och följa upp några av de här aktierna. Vad tror du om det? Ringa när du vill. Ja, vad skönt att veta. Martin, tusen tack för att du tog dig tid. Sköt om dig och ha en underbar sommar. Detsamma till dig. Ha det gott.